Agnes picken Lars, han såg ingen, jag ska visa. Jag ska ut och köra på grusväg nu, Lars. Jag har ficklampa här. Här. Ont att se bättre, titta här. Här är den marken som är laga. Ser du? Nu ska vi dra på och repa så vi... Här är en andra som är hel. Fan Lars, det är tufft att vara i topp. Det är tufft att vara i topp. Där ser du ut. Det är fina grejer. Sitter den här från kvar nu? Ja, ska jag göra. Där ska han sitta. Jag får smacka på lite gucka annars som jag gjort tillbaka här. Så. Nu ska vi ut och köra lite grusväg, Lars. Grusa lite. Jävlar. Händer saker där, Lars. Det är röttet, vet du. Ja. Och landa när man går upp här. Ja, men det är inte rampen. Det här är bara sidspröterna, vet du. Sidspröterna, Lars. Det är tuffa grabbar som håller på här. Rampen håller. Fan, jag har gjutit. Jag har lagt ner lite jobb där. Jag har gjutit. Vattenisrör och grejer. Fan. Rampen håller. Fribacken han är inte... Han gör inga fuskjobb. Det gör han inte. Han fuskar för. Fan. Första omgången fick Erdogan 49,51% av rösterna. Erdogan, jag gillar honom. Det är alltså fördel. Erdogan. Han blockar mig. Jag vart ju blåg avstängd. Ja, vad är det hans fel? Erdogan, kungen över till Turkiet. Turkarna. Wallenberg är förbannad på turkarna nu. Wallenberg. Ja, det har varit en Erdogan som har varit rätt självsäker och ändrat sig. Det är Wallenberg som styr landet. Man för rätt tid för Turkiet. Fan. Han har hört så syns. Sorgligt att se. Ja, Lars, det här är konst. Gäller Kilisterolo så hans kampanj fokuserat. Nu ska vi köra grusvägar. Flyktingfrågan som är regnar. Delar Turkiet, men där många anser att Turkiet har tagit emot. Du kan ingenting ta med dig dit. Kan det regna lite förut? Jag ska hinna köra någonstans eller dammar till lite utav helvete. Dammar inte. Det är tufft att vara i topp, Lars. Han flyr i, vet du. Han pular, vet du. Island i. Hur är det på Island i, han flyr i? Är det då? Är det hårt? Hur ska vi hitta grusvägar då? Undan. Ja, vi kör den där jävla vägen. Osynlig börjar efter första valomgången. Ska vi köra för fort heller nu? Närmaste syns mer och mer. Men det har varit lite färre folk vid valstugor till exempel. Även om man från de politiska partierna så försöker hålla det här engagemanget vid liv. Nej fan, jag ska inte hålla på med sådana jobb längre, vet du. Det är ju hårt, vet du. Ja, det ska verkligen kampanja sig. Jag blir så jävla dålig, vet du. Jag kan inte böja mig. Jag blir så... Det är för mycket. Jag har inte cyklat på några dagar. Imorgon, Lars, så blir det cykeltur. Om det inte regnar. Nu ska vi ta en cykeltur. Ankara, vet du. Tjolitalej, du får inte kasta koskit på mig. Tjolitalej, annars ska jag ställa tillbaka kaka. Jag anser inte, vill jag inte ha, för då har koskit mellan tårna. Går i lagom varenda dag, drar i spjärna på kona. Tjolitalej, kast...
Du får inte ganska god skit på mig. Tjolitalé, du ska stött baka, kaka. Gransheta vill inte ha från att gå ut mellan tårna. Går du lagom med rädda drag, jag spelar upp på korna. Tjolitalé, du får inte kasta god skit på mig. Tjolitalé. Annars kastar jag tillbaka, kaka. Har du hört det förut, kiss i sängen, har det bra Lars? Du kan sjunga en låt för mig också, jag gillar att lyssna på låtar. Tar emot den tills den... Johan Mattias Sommarström, stanna kvar där. För några av lyssnarna kommer också att säga att jag från Älvsjö närmare bestämt att Svartokollen finns på Svartokollen utanför. Där finns EU-supporten. Lasses låtar. Åh Lasse. Hör Olle, han fan fick inte dit den jävla stötdämparen, vet du. Han hade inga dravdrar, denna spännare. Men det går att göra, vet du, varje spännare kan man hitta på, vet du. Man, det går att göra special. Han använder lite Archimedes, vad heter det? Newtons krafter, Newtons. Alltså man gör någon lite sån här specialgrej, så har man en bult, vet du, och drar ihop dem. Bilen, man använder bilen. Trycker backar, vet du, mot ett drag. Har man två dragkrokar? Då kan man backa bakåt, vet du, och dra krokarna, då funkar det. Nu ska vi köra grusväg här. Här blir gröna, nu blir måna grönt här. Fan, det har man ju vattnat här för i helvete, det finns ju ingen grus här. Fan, allt grus. Här har de ju sladdat vad de gjort här alltså. Men fan, det är ju, ja det kommer det bli tört här borta. Det finns ingen grus här. Vi kör upp på laven istället, kanske mer grus där uppe. Det finns ingen bättre än honom. Det här är ingen grusväg. Inte jämföra med att ha hittat kastaroro. Fan, det är ju... Man har kört på något helvete, kodyng eller någonting. Har det regnat här? Demokrati finns. Ja, kanske kastaroro tar den. Finns det ingen damm här? Det är dammskor nu, vad jag ser här. Det är ju Mattias Karlsson som är homosexuell. Där dammar det, för fan, där dammar det. Åh, där dammar det på den där jävla vägen. Här dammar det ingenting, här har de gjort något. Förbannade skit, alltså. Kanske blir bättre efter järnvägen. Här har vi grusväg, det ska vi köra. Det är bättre. Ja, men vad fan, det är Boetius väg. Ja, men vi kör på deras grusväg. Jag ser bara till, jag såg när jag var på affär. Jag ska bara köra så det dammar. Nej, jag fyll av damm, damm under bilen. Den här dammar det bra. Jag letade efter en båt de stal för mig på Älvestationen en gång i tiden. Då åkte jag här. Det fanns ingen som bodde här. Kolla veckan. Då var ju på veckan och stal båten vid veckan. Jag ska inte hålla på och störa Boetius och tror att det är någon tjuv som kommer. Så jag gör så här. De här rösterna vi hörde nu, en för Erdogan, en för Kılıçdaroğlu. Hur talande är de, skulle du säga? Ja, nej, men Turkiet är ju ett djupt polariserat land på många sätt, så att det är väl ganska... Men lägger sig, men det hjälper lite. ...idag som är som inte vet vilka de ska rösta på. Och det är nästan som... Dammet gör så det binder. Och
tackar dig Lars, det var en lång film.